Då ska jag här rita ett koordinatsystem med en funktionens graf. Så vi kan ju börja med att rita en y-axel sådär. Och så sen en x-axel. Så här skriver vi x. Och på y-axeln så skriver vi f av x här. Och så har vi en 1 här Och så tänker vi oss en etta där och så kontrollerar vi bara För att största funktionsvärdet det får vi när x är 0 och då är det 10 Så att vi rymmer 10 här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Då kommer vi dit upp Så att vi skulle kunna ta faktiskt och göra så att vi skriver 2 3, 4, 5, 6 Sju, åtta, nio, tio och elva, så det kommer en liten bit ovanför oss. Sen har vi två där, tre där, fyra där, fem där och sex där. Sådär. Och så sen så tar vi och ritar funktionen. Och då har jag ju de här punkterna redan utsatta i den här värdetabellen. Och när x var 0 så är funktionsvärdet 10 så då befinner jag mig där. Och så sen när x var 1 så var funktionsvärdet 8 då var jag där. Och så sen när x värdet var 2 så var funktionsvärdet 6 då var jag där. Och så sen för 3 då var det 4 och för 4 så var det 2. Och den här sista punkten som ingår i intervallet, 5. Om jag sätter minus 2 gånger 5 så får jag minus 10 här plus 10 det är 0. Så då ska jag ner dit. Så det jag gör här då det är att jag spanar lite hand på vad definitionsmängden säger. Och X ska vara större eller lika med 0 och mindre eller lika med 5. Så den där punkten och den punkten ingår i intervallet. Och då kan jag... Oj nu blev inte den här linjen så snygg. Jag ritar en ny. Då ritar jag en rät linje ner. Och ni har ju era linjaler så ni kan ju rita jättefina linjer. Och så gör jag den där startpunkten lite större. Jag gör en boll och likadant så gör jag en boll där. Så där har jag min funktion då.